Pedro Pascal är fasiken överallt. Ja, när vi startade den här filmen så var det ju trailers innan. Ja. Och 2 av de här jävla trailersarna, där var han med. Ja. Alltså jag bara, när jag såg honom, Din jag bara, reaktion. men vad fan? Fantastic Four! First Steps är regisserad av Matt Shakman. Fantastiska fyran står inför sitt största uppdrag någonsin. En bebis. Ja du Sebbe, var ska man börja någonstans? Fantastic Four. Ja, det här är ju ingenting som jag är uppväxt med på något sätt egentligen. Nej, och det är väldigt många i den här världen som inte är uppväxta med dem, för de har inte varit del av MCU. Nej. Utan de har varit ägda av Fox. Sen köpte Disney Fox och därför har de fått Fantastic Four och X-Men. Men om man bara ska köra lite historielektion. Ja, kör. Men en gång i tiden så hade DC en Justice League of America-tidning. Och den sålde väldigt bra. Så därför tänkte Marvel, fan, vi borde också skaffa ett team. DC hade ju slängt ihop massa olika hjältar som man redan hade. Men för Stan Lee, som då var liksom den kreativa tänkaren hos Marvel, men jag ska göra det på ett annat sätt. Mer mänskliga. Mer som en familj. Och det blev då Marvels First Family, kallas de för, Fantastic Four. Och för fans till Marvel så har det varit väldigt märkligt att liksom the First Family inte har ägts av Marvel. Ja. Det har liksom varit Fox. Och de har ju sprutat ut 3 filmer genom åren och en på 90-talet som är väldigt märklig. Kommer du ihåg de filmerna? Har du sett dem? Alltså inte den senaste från 2015, men de andra 2 har jag sett. Det här kom ju från en tid när superhjältefilmer liksom inte fanns i det överflödet. Så att det var inte så inpräntat. Det var liksom bara ytterligare en actionfilm. Jag såg ju fram emot den första som skulle komma. Sen märkte jag att fan, de har inte riktigt koll på det här. Och den från 2015 med Michael B. Jordan och gänget, det var katastrof. Men sen så får man då höra att Disney har köpt upp rättigheterna. Då får man ju upp hoppet. Speciellt i den eran vi var i när Marvel-filmerna var otroligt bra. Men oron uppstod ju lite när Marvel-filmernas kvalitet började dyka. Och då är det så här, är de i rätt händer? Och sen så kom det en trailer. I och med att Fantastic Four inte är riktigt en del av min backstory liksom. Jag känner väl så här, jag är försiktig med att tycka saker. Det är lättare att tänka att det inte kommer bli bra. Ja. För att då blir man inte ledsen sen. Jag gör ju alltid så. Ja. Och jag har ofta rätt. Både så här med Superman och Fantastic Four. Så det var så här, jag är fan taggad. Fantastic Four, den sista trailern. Och då kom en teaser och sen så kom en trailer. För det första så var Pedro Pascal med och han spelar då Mr. Fantastic. I och med att han är med i allting, överallt, så bara kände jag så här, är det rätt? Jag bara väntar på så här, vad ska alla anti-woke-riddare, när kommer de och säger att Reed Richards, han är ju en vit man, inte från Latinamerika, men det är faktiskt väldigt tyst kring det. Det är väldigt tyst. Och undrar varför. Kanske ska fråga er själva det, ni som är sådana. Men sen så kom de andra skådespelarna också. Det är som så här, Vanessa Kirby ska spela Sue Storm. Joseph Quinn ska spela hennes brorsa, The Human Torch. Och sen har vi då Ebon Moss-Bachrach. Så heter han. Var med i The Bear. Den här serien om mat och sånt. Och det är där borta. Jag bara så här, fan, det är ett bra gäng. Och sen så skickade jag trailern till dig. Den senaste trailern. Det var inte riktigt trailern jag ville att du skulle se. Det främsta jag ville att du skulle känna var Fantastic Fours nya theme song. Mr. Fantastic. Invisible Woman. Human Torch. And the Thing. Hey, what time is it? Som är skriven av Michael Giacchino, som har gjort, alltså han har gjort jättemånga theme songs. Han har gjort till Spider-Man, till Batman, till Lost. Men den theme songen jag gillar jättemycket som han gjorde, det var till Star Trek. Liksom Star Trek-rebooten. Han fångade någonting med den themesången. Och jag bara säger, lyssna på den här jävla låten. Det är en fucking kör med. Ja. Med en kör som bara scrollar ut namnet på då filmen eller på det här teamet. Ja. Det är så här, ja, det här är fint. Ja. Det är nästan så att det blir, och det är musiktemat genom hela filmen, det är nästan religiöst. För det är så stort allting, det är så dramatiskt. Jag tycker om det, för det har inte gjorts förut. Det är inte bara det här tuggandet. För jag brukar ju säga det så här, när kommer musik som man liksom känner en kraft när man sitter och tittar, att bara, när musiken är med hjältarna, inte bara liksom så här, nu, det ska vara musik här, utan det ska vara musik som så här, nu är jag peppad. Det peppar upp drama. Den här musiken gör det. Ja. Det gör det verkligen. Och det här med att du säger att det är religiöst. Ja,
på sätt och vis är det. Det är Marvels First Family som kommer hem. Och det är det musiken visar på. Apropå trailern, kommer du ihåg vad jag sa? Hur den här filmen bör vara för att den ska fungera? Ja, det Sebastian sa var att den här filmen behöver fånga familjekänsla. De här är en familj. De har levt med varandra, de har varit med om det här kosmiska som har gett dem krafterna och de har stött på en jävla massa problem. Men de håller ihop. Om filmen också vågar luta sig in mot drama mer än bara funny comedy eller häftig action. Det finns drama här och det finns ett lugn där det inte bara är shit, vi måste hålla igång publiken med att bara ha en massa onödiga actionscener. De actionscenerna som kom, de var berättigade för de var inte i överflöd. Så var det lugnt tempo emellanåt när de liksom samtalade med varandra och liksom var lite buffliga som familjer kan vara. Filmen behöver det om den verkligen ska våga stå ut lite. De vågar stå ut här. Ja, men det är inte som att den här filmen på något sätt är en Dark Knight eller någonting sånt. Nej. Så det finns drama, absolut. De håller det rätt så här, ytligt. Det är inte allt för djupt. Nej, jag menar inte att det ska vara att vi ska sitta och storböla. Det här är kanske mer ett actiondrama. Men den här har temat lite mer mot drama utan att det blir för mycket. Exakt. Men det är mogen publik den riktar sig till. Det är det jag gillar. Och jag fick faktiskt, jag höll på att säga det innan vi började spela in här, men jag sparar det till nu. Den känslan jag fick av filmen, det var som de gamla Tobey Maguire Spindelman-filmerna. Lite åt det hållet, ja. Ja, du befinner dig i en riktig serietidningsvärld. Ja. Och den är övertygande. Det är inget så här, vi försöker blanda ihop det med vår värld och bla bla bla. Parallellt universum de befinner sig i. Med en värld som kommer från typ The Jetsons i princip. Hur man föreställde sig framtiden skulle se ut som så här, på 50-talet. Hela den världen är ju väldigt övertygande. Ja. Jag får lite så här Fallout-vibbar. Att det är så här, de har fastnat någonstans i här då 60-tal men också då år 2000. Vad handlar filmen om? Fantastic Four är etablerade redan. De har funnits i några år. Vi får veta, det var väldigt bra berättat hur allting har gått till. Vi är inkastade nu, de är etablerade. Sue blir gravid. Och hela världen tycker det är fantastiskt och helt underbart. Men det kommer ett hot. Vi får möta först Silver Surfer. Som säger... Jag känner en kille som ska äta upp er. Ja, fast hon säger lite på ett snyggare sätt. Det här sättet i trailern. I herald his beginning. I herald your end. I herald Galactus. Ja, som jag tror Marvel-fans har velat se i många år. Ja, absolut. På ett riktigt sätt. Ja, exakt. Förut så var det ju, Galactus var ett moln. Nu är han faktiskt fysisk form. Man kan våga göra någonting som är likt serietidningarna och ändå göra det övertygande och inte så få det att se alldeles för löjligt ut. Jag tycker Galactus funkar. En notering dock, det är att Silver Surfer är en kvinna i det här fallet. I serietidningarna så är Silver Surfer en person som heter Norrin Radd, en man som blir då Galactus härold. Men i det här fallet så är det parallellt universum. Och hon heter Shalabal och hon existerar i serietidningarna också. Galactus har ett krav. Ett krav som gör att Fantastic Four bara blir så här... Om de inte uppfyller det så kommer han käka upp jorden. Ja. Han är hungrig. Galactus. Stackarn. Ja, det är synd. Det är faktiskt lite synd om honom. Du är ju ny. Vad tycker du om dem? Anledningen till att jag inte har brytt mig om Fantastic Four speciellt mycket är för att jag tycker att deras powers är lite för generic. Alla superhjältar kan ju göra de här sakerna. Men egentligen är det ju de från första början. Men liksom så här, han brinner, hon blir osynlig, han är en sten och han kan bli lång. Ja, det är inte intressant. Men det är inte där styrkan är i den här filmen. Det är family, det är bra skådespelare som säljer in den här familjen. Om man nu ska jämföra med någon som också är lite så här retro, det är ju Captain America. Captain Americas krafter är inte speciellt speciella. Det är han som är speciell. Och det är det som är speciellt med Fantastic Four. Och det jag gillar med Fantastic Four från serietidningarna, det är att alla, inklusive Tony Stark, inklusive Hank Pym, alla smartskaft som vi har stött på i MCU, alla vet att Reed Richards är den smartaste som existerar. Han är typ den smartaste som existerar i alla parallella universum. Förutom någon som är ungefär lika smart. Och det är Dr. Doom. Men det kommer vi till någon annan gång. Ja. Nej, men så jag gillar det här teamet. Jag var underhållen av den här filmen. Jag också. Ja.
Min förväntning var att musiken skulle passa filmen. För att jag älskade musiken. Så jag har liksom gått runt och lyssnat på den här låten om och om igen. Men fan, de lyckades. Det behöver inte vara Oscarsvärdigt. Det behöver vara en serietidningsfilm. Ja. Och det här är det. Det här är det. I liksom till 100%. Jag gillar det här väldigt, väldigt mycket. Och det finns faktiskt ingenting i filmen som jag kan klaga på. Då kom jag på en grej som jag noterade som så här, det kan ju vara små grejer som får en så här, det tog mig ur filmen. Och det var då när The Thing, Ben, när han rörde på sina då stenläppar. Ibland var det liksom så här, hey Johnny, come over here! Men då kollar du på fel ställe, för du ska ju kolla på hans ögon. I serietidningarna så är det väldigt så här tydligt att Bens ögon är väldigt fina. Det är många som poängterar att det finns mycket känsla. Det är så här, det finns en kreativitet här och jag tror det är för att den får vara lekfull i och med att det här är en comic book movie. Den försöker inte vara för verklighetsbaserad. Nej. Vilket gör att det blir kul, även dramatiken blir rolig. Regissören här heter Matt Shakman. Han har regisserat många avsnitt av en komediserie som heter It's Always Sunny in Philadelphia. Jag älskar It's Always Sunny in Philadelphia. Det är en av mina favoritkomediserier någonsin. Men jag kunde inte riktigt se hur det skulle översättas till Fantastic Four. Nej. Så jag är väldigt glad att han lyckades. Den är väl regisserad. Jag tycker det. Jag gillade det här. Det här var det är tråkigt att behöva använda de här orden, men det var en frisk fläkt. Och skådespelarna gör ett bra jobb. Pedro Pascal, alltså jag menar Reed Richards, han har egentligen inte så mycket till personlighet. Han är smart. Pedro Pascal ger honom känslan. Han blir liksom mänsklig här. Jag tycker både Eben Moss-Backrack och Joseph Quinn gör bra jobb. Men den som verkligen så här stod ut och den som också får en stark roll i filmen, det är fan Sue Storm. Och Vanessa Kirby gör henne, hon är en värdig Sue Storm. Och jag älskar hur hon har sin röst. Hennes röst kräver liksom respekt. We'll face it together. As a family. Är det här en rekommendation, Sam? För alla som är så här serietidningsälskare, saknar serietidningar, superhjältar på stora duken. Alltså gå och kolla på den här. Jag skulle inte säga så här, det är ett spektakel som måste ses på bio. Men den här borde ni faktiskt stötta. Och det är ändå rätt coolt att se den här futuristiska världen och allt det här. Det är en stark rekommendation från min sida. Det har ju varit debatter om folk har tröttnat på superhjältefilmer. Och jag kommer ihåg att jag läste någonting för ett tag sedan som är så här, nej, folk har inte tröttnat på det, men folk har tröttnat på dåliga filmer. Vi är tillbaka lite. Det här är en bra film. Det är en rekommendation från mig också. Vi är lite tillbaka med liten brasklapp. Den har inte spelat in nödvändigtvis jättemycket pengar än. För att vi har ju liksom kommit från Thunderbolt som inte gick så jättebra ekonomiskt. Captain America Brave New World, inte bra ekonomiskt heller. Disney i det här fallet behöver en vinst. Sen hände det faktiskt en grej i den här scenen efter eftertexterna som fick mig att faktiskt skrika rakt ut. Ish. Okej då. Du grät och du spydde och du... Nej, men jag var faktiskt väldigt förvånad. Ja. Så sitt kvar tills det. Men medan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Fantastic Four!